Så vi var här i våras, i maj, nej juni var vi här, midsommar, fyra midsommar här. Det var ju 30 grader varmt på både dag och natt kändes som. Ja, det var riktigt nasty alltså. Men vi fick fisk. Ja, det, ja precis. Ja, det första kvällen drog jag en 95 cm gädda. Johan drog en 105. Femma, ja. Bara precis utanför kampen när vi hade käkat middag. Mm. Och så bara, sitter en fisk? Jag tror jag har en fisk, Matilda. Ja, okej. Okay. Typiskt Johan är en sån magnet. Alltså. Ja, ja. Jo, men det var väl i mars som jag träffade Daniel. Så. Daniel Pettersson, ägaren av Svansele. Och så tyckte han och jag att vi klickade bra. Och jag hade ju ambitionen om att kunna jobba med fiske. Och han såg väl ambitionen att Svansele också skulle börja med fiske. Så då tog jag all min fiskeutrustning och åkte hit på åren. Det visade sig vara extremt bra fiske. Jag har ju verkligen riktat in mig på gäddan och speciellt på flugfiske då. Så att, jag tror bara att det kan utvecklas mer. Det är ett gigantiskt område och det finns ju gädda exakt överallt. Så det ska bli superspännande. Ja, men planen i somras var ju inte för mig i vart fall att vara i Sverige, utan det var ju, jag skulle vara till Panama hela tiden. Vad kan man göra i Sverige, tänkte jag. Man kan åka till Norrland som Matilda. Ja, nu sitter man här tredje gången liksom. I Norrland på en sommar. Ja, just det. Ja, det är helt sjukt. Ja. Man är ju skadad alltså. Ja, så det att, ja, det växte fort det där alltså. Ja. Nu ska vi testa att åka till Petikån. Ja, så heter det, va? Vi var här i våras och testade fiska lite. Och det är supercoolt för det går som en liten å. Eller ja, det är ju nog helt enkelt. Förra gången fick inte jag någonting, men han fick en gädda som hade en, han precis valt en gädda, eller ja, precis kanske inte var. Men man såg fortfarande tailen sticka upp i svalget på den, men det var ju vid midsomras. Nu är det september, så nu får vi se, de kanske är helt annorlunda nu istället. Vi har varit uppe en sväng i Norrland nu och fiskat ganska många dagar. Vi har landat massa fisk, men vi tänkte vi testar en liten sväng nu på morgonen. Och Jonathan, han brände ju en jättefin fisk först, såklart. Det var väldigt tråkigt. Och sen så kan det satt en halvtimme någonstans där. Så suger det tag i mina grejer. Och uppkommer största flugfiskade gäddan för mig. Så det var ju helt fantastiskt. 110 cm. Så jag är superglad. Och det har ju varit hett där ute nu. Jonathan tog en jättefin fisk för några dagar sedan. Jag fick en jättefin fisk idag, så det lär ju stå fler där. Och det är ju därför man kommer tillbaka hela tiden också, för det finns ju alltid en större liksom. Men just nu så det, om jag får drömma riktigt ordentligt, så drömmer jag till parisarna som ligger på stekbordet tillbaka. Och det är typ kokkaffe och sen så en stor jädda efter lunch. Ja. Ja, det låter väl bra. Det är det. Kör på det.